Gäddfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd Sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Till skillnad från förra säsongen, slaget om Norrland, så har ni fram tills nu fått välja era fiskevatten. Team Jiggar.nu, ni vann första gäddfemman, kom sist i slaget om Norrland. Men någonting säger mig att ni har sökt revansch på flera plan den här säsongen. Ja, men visst har vi det. Vi har sjuk revanschsugna efter den berg- och dalbanan. Så att vi satte oss i bilen och åkte långt. Och det visade sig funka. Absolut. Men det är ju bara 2 dagar vi har fiskat. Vi har 1 dag kvar. Så det gäller att ingenting är klart förrän det är klart. Team Böjda Spön, ni hade en tuff andra dag. Har ni lyckats ladda upp inför dagens drabbning? Ja, det är väl inga problem. Absolut, det tycker jag. Ja. Det är släppt. Det är släppt. Vi har fortfarande en fin placering att slåss om, så att vi vill bara visa av er. Team Sportfiskegiganten, dag 2 var verkligen tuff för er. Men ni har också gäddfemmans tyngsta fisk, som ni givetvis fick precis i slutet av episoden. Det är alltid ni som gör så. Ja, det var ju fantastiskt kul och en superfin fisk. Men dagen igår var ju inget annat än en mardröm för oss. Vi tog ju totalt fel beslut. Ja, fiska bort oss fullständigt. Samtidigt så gjorde vi verkligen allt vad vi kunde där och då. Vi kämpade som svin och kastade och fiskade. Så jag tycker ändå, vi gjorde vad vi kunde. Ja. Och sen kan man ju hoppas att som det ser ut nu, lite tuff vind och sådär här. Men jag hoppas verkligen att det blir lite bättre ös på fisket här för alla skull idag. Alltså. Finaldagen, alltså denna och nästa episod, hålls på ett och samma vatten för samtliga team. En av våra stora sjöar där fiskeplatserna är många och möjligheterna oändliga. Team Sporting, ni skopade hem 4 poängaren sist. Hur går tankarna så här inför de 2 sista episoderna av Gäddfemman 2021? Det är blåsigt, men vi är taggade såklart. Alltså vi hade ju också en riktigt svår och seg första dag. Så, men vi tyckte ändå att vi gjorde en bra upphämtning dag 2. Vi bytte taktik egentligen helt och hållet och förflyttade oss väldigt långt ifrån de platserna vi hade fiskat dag 1. Här, det kommer bli samma här. Vi kommer få köra mycket båt, hoppa mellan ställena, vara snabba, effektiva. Vi är rätt så hoppfulla i alla fall då. Så får vi se hur långt det räcker. Team Upplev, vinnarna av förra säsongen, slaget om Norrland. Är det så att ni har lite extra mycket press på er den här finaldagen? Det är klart vi har press, alla vill ju slå oss. Vi fiskade en kanondag, dag 1. Visst, vi fick inte den riktiga kicken, men vi gjorde ett bra resultat. Dag 2 var det en liten besvikelse. Betesfisken var gone. Och vi fick leta, men vi fick ihop ett resultat. Ja. Men idag, då är det all in och vi vet att vi måste ta en jättefisk. Och det, på vana trogen så händer det ju. Det kommer det göra. Och sen blir det lipsillar i de andra båtarna. Så det blir bra det här. All right. Kära eminenta Tackle Shop Productions butiker. Finaldagen börjar strax. Må bästa team vinna. Ut till era fiskeplatser med er. Kom igen, nu kör vi! Ja! Jag kunde inte sagt det bättre själv. Det vi alla väntat på, finaldagen av Gäddfemman 2021 är här. Och en bra start på första halvan av dagen är något samtliga team måste eftersträva för att kunna positionera sig fördelaktigt och till slut gå vinnande ur striden. På scoreboarden har i detta skedet Team Jiggar.nu 10 dagspoäng med Upplev efter sig med sina 7 poäng. Team Sporting har hittills samlat på sig 5 med Böjda Spön och Sportfiskegiganten efter sig med vardera 4 poäng. Big 3-poängen kan verkligen röra om i poängställningen och hjälpa eller stjälpa ett team.
Teamens längsta fisk från varje avslutad fiskedag läggs ihop till en totallängd som ger Big 3-poäng om 1-5 i slutet av hela tävlingen. Med en fiskedag kvar så ligger Team Jiggar.nu bra till för 5-poängaren, men mycket kan fortfarande hända i Big 3-ställningen när vi inleder den sista finaldagen av Gäddfemman 2021. Vi upptäckte ju ganska snabbt att vi var inte ensamma om att försöka undvika vinden. Vi har våra kollegor från Skåne med här och östgötarna här också. Men det är ju ganska naturligt, det blåser 10-12 sekundmeter på östsidan. Det är klart att vi försöker komma lite i lä på västsidan. Det är väldigt mycket fina platser att fiska på västsidan här nere, så det är också en säkerhetsåtgärd. Det blir väl inte ut i vågorna om man kan slippa undan, så men det blir bra, nu kör vi! Sattarma sportingar är sega. Fisketiden går ju hela tiden. Kolla, han kan ju inte ens backa. Vad ska jag vara? Nu ska vi se här. Nej, inte nu heller. Jag ska klämma in upplev där som inte... Va? Eller nu börjar jag höra röster. Nu snackar de med mig. Nu är vi framme på första stället här. Ett örtparti. Stenöar med träd och grejer på. Det går som en kant upp mot det här då. Och sen innanför så ligger ett jättestort stenflak. Förhoppningsvis kanske det kan finnas lite gräs där på läsidorna. Så att vi ska börja fiska oss runt det här och in. Det fina med det här stället är också att ha väldigt stora djup utanför här då. Nu ligger vi på en kant på 5 meter och utanför så stalpar det ner till 12. Det är ett sånt ställe som så här års betesfiske börjar liksom hänga på de här kanterna upp mot det här. Så att vi får se. Ja, jag håller på att plocka fram beten. Man har lite olika stilar. Vi gillar ett stort smörgårdsbord fyllt med beten. Och jag vet att för exempel jiggar, Björn får ju kroppen, där ligger 2 beten framme. Men i våran båt ligger där beten överallt. Så man har ju lite olika hur man gillar. Jag gillar att det ska ligga beten överallt. Så det är bara att kolla här. Det är ju med så fina beten som vi har i Gäddfemman. Då måste man kunna välja snabbt och byta snabbt. Jag orkar inte stå och rota i lådan och först vi fiskar, då ska det bara ligga. Smack, smack! Jag bara vibrerar igen. Vad jag vill ha för bete. Fram med skitet bara. We found the right place. Nu ska vi fiska grynna. Då ska vi se om det står några vargar här ute på den här grynnan. Jompe. Nu här är våra bete. Gud, vilken kaos. Inte med en lazy järk. Tror du det står varg här? Jag tror det. Välkommen till Gigantenbåten. Idag är det final. Vi är taggade till tänderna. Vi rostar med båten som är stekhet. Han letar sig till de stora gäddorna. Det var tur jag höll i dig. Nu kör vi. Nu kör vi. Ja. En viktig sak att tänka på när vi ligger liksom och driftfiskar så här, det är att över grynnorna försöker gå från ena sidan till andra sidan och ta reda på vart de framförallt står någonstans. Ibland så kan betesfisk och gäddorna placera sig på en viss sida av grynnan och inte över hela. Och det är också viktigt att tänka på när vi driftfiskar att inte drifta för fort så att du tappar liksom kontakt med betet. För just den här millisekunden när du hugger och du inte har kontakt med betet, det kan räcka för att du liksom tappar en fisk, liksom. Eller missar en fisk för den delen. Så att se till att hålla kontakt med betet hela tiden. Se till att styra upp båten, sätta in en driftsäck eller ankra så att, du inte driftar för fort. 0,6, det funkar ganska bra. Så fort det kommer upp mot 0,7-0,8 till och med runt en knop, då måste man nästan ankra eller få ner farten. Annars går det inte att fiska effektivt. Inte bra. Ja. Yes! Yes! Perfekt. Första. Det var ett tag sedan. 68. 68. Det var ingen 80-fisk, det är det inte. Nej, jag såg ut så först. Liten, men ack så trevligt att få. Så, jag har ju väntat på hugg sedan episod 1. Det här är mitt sista hugg, så det är så fruktansvärt skönt att klippa en tidigt på morgonen och tro på det man gör.
Nu är det bara att dra större och större och större. Det är det som är planen. Så häng med nu och hoppas att ni hejar på oss. Fan, jag tror det ska vara mycket värre här. Ja. Jag såg framför mig hur vi skulle stå liksom och... Sjösjuka, må illa, längta hem. Ja. Nu börjar ni liksom att få självförtroende. Ja, fan, nu är det bara att dra ut på de öppna vidderna här nu. Nej, du... Kan vi inte få nu så... kommer en annan verklighet till jag tror möter oss. Inte riktigt så mycket verklighet vill jag ha. Ja, det är alltid nervöst i början innan man har fått någonting på pappret. Här är ju faktiskt lite betesfisk ännu mer. Det är en ting som jag tit reflekterar över när man är ute och fiskar så här, att jag som kommer från Danmark är inte riktigt van med de här typerna av miljöerna. Och miljöerna är ju för mig en otroligt viktig grej. Jag är gift med en trädgårdsmästare, så det blir ju lite, man blir lite en trädkramare. Så jag är väldigt mycket om miljöerna. Jag tycker det är otroligt viktigt att man har fina miljöer. Och sportsfiskarna i Sverige är någon som jobbar väldigt, väldigt hårt för att man ska ha bra miljö. De handlar om fiskevården, ser till att miljöerna blir bra, de bygger vandringar så fiskarna kan gå upp och leka och sånt. Så jag tycker att alla ska vara med i sportfiskarna. Så är ni inte med i sportfiskarna, gå med i sportfiskarna. Det är en sån liten peng och de gör så stort jobb som bjuder alla oss som håller på med fiske. Då kan man ha sådana fantastiska fina miljöer som vi ligger i här. För mitt hjärta är det otroligt viktigt, så gå med i sportfiskarna. Fisk! Den är rätt så hygglig. Smack i backen! Och vi hade inte kommit upp till det hetaste spottet än. Ching ching! Gött att få en fisk. Gött att få en fisk. Det är det man vill ha när man kommer upp på de här. Den är inte alls stor någonstans. Men gött när den tar 5 meter under båten i alla fall. Det är alltid bättre att blöta först. 78 va? En liten. Den tog hårt. Och det är i alla fall första på pappret. Den tog på mekybrid i blodlåken. Den har ju funkat väldigt bra för min del, så att det finns inte så stor anledning att byta. Det är inte så jävla grumligt. Nej. Är det inte. Man kanske sticker ut för mycket med den här om du inte gillar den här orangea eller tailar och skit. Jävlar, jag hade ett hugg då. Hade du det? Ja. Fy fan vad gött. Och droppet nästan. Men det var så jävla petigt. Utåt till fiska. Mm. Oj! Vilken fisk! Hade du en efter? Hade du en efter? Vilken jävla gädda! Ja, men det var en 12 kilo så alltså. Han var så jävla stor. Ja, det här hänger sig skiten. Ser du hur det ser ut? Ja. Det liksom hängde sig. Men jag stod... Så den satt ju fel. Vilken jävla fisk alltså. Vart tog han vägen då? Ja, nej, där nere. Det är bara att kasta. Jag ska bara samla mig lite. Körde du inte högt upp eller? Det är en religiös upplevelse att se en sån där stor gädda komma upp efter betet. Fy fan, vilket as alltså. Det var 120 centimeter kan jag lova det lätt. Alltså. Ja, då tar vi den. Fy satan vilken fisk. Nu tar vi. Körde du hem det ytligt? Nej, jag vevade men jag kände det är nog något vajsing, men jag fortsatte att spinna in och det hade ju hängt upp sig i kastet på det här viset. Fan. Det kom ju som en jävla boll. Men han var intresserad av den bollen ändå. Ja, inte tillräckligt. Han hade kanske gapat om det gått rätt. Han också. Jesus vilken fisk. Vilken jävla syn det var. Det var ju helt sjukt alltså. Mm. Huvudet, det var så här långt, säkert 35 centimeter. Skalle. Bara skallen.
Han bara... och sen bara veka ner. Men han måste stå här. Vi ska fan ta den där. Nu står vi still här ett tag. Ja, vi kör en repa till den här viken som vi har varit. Och sen har vi en vik till. Oj. Ja. Vänta. Men jag fixar det här. Ja, vi gick lite på grund här. Så det är Ja, det är inget. vår bästa vän. Rockstars. Grejerna ska användas. Ja, fan, det är ju inte lönt att köpa en båt för hur mycket pengar som helst när man inte ska använda den. Man har en del så, kompisar och sånt som vet, de är så livrädda för att skada sina propellrar eller så de blir så hämmade i sitt fiske så de liksom inte vågar fiska där fisken är. Nej. Helt dött. Ja, det är det ju. Det blir ju helt dött. Det är ju så rätt tradigt. Man ska ju givetvis ta det lite försiktigt. Men du vet, det här, man ska ju inte bränna över feta jävla grunor och sånt i full speed. Men är man inne bland en massa stenskrabbel. Ja, man får ju räkna med en liten rispa här och en rispa där. Så att de är faktiskt jävligt dåliga elmotorerna. Ja, det får man säga. Det är ju därför det kan vara all idé att betala några tusingar extra för en sån här Minn-Kota-motor. För de är ju jävligt hållbara och tåliga. Tänk så många sådana vi har sålt genom åren och det är ju så få som kommer tillbaka och har problem. Ja, nej, det är helt sjukt. Det är nästan till en livskamrat. Ja, om man hade livskamrater så som Ridderuda har elmotorer. Alltid lite filosofi i gigantens båt när det inte händer så mycket på gäddfronten. Teamjiggar.nu upplever förmodligen den största skillnaden mot tidigare vatten. Kommer de klara av att anpassa sitt fiske till detta finalvattnet? Men det är varmt och skönt i jämförelse med vad vi har haft sista 2 dagarna. I Norrland, ja. Ja, för fan alltså. Här var det 5 grader. Och kallt och det var dimma och det var fukt överallt alltså. Men det var roligt fiske. Då är det värt att det är lite kallt. Men det är klart att man tar hellre bra fiske, 20 grader och sol liksom. Står i liksom flip-flop och shorts som tischa liksom. Det är... Ja! Bra där. Precis, han kastat ut också. Bra, är det okej, eller? Nej, den är liten. Ja. Den är jätteliten. Jag kan ta små också. Munspelet, sa du det? Ja, det är bra. Alltid lika roligt att få hugg. Alltid lika roligt att få fisk. Sen önskar man ju alltid såklart att få de här jättestora fina gäddorna. Men alla har sin charm. Vad säger du, Björn? Ja, det är hugget man vill åt. 64 har jag där. 64? Ja. Nej, inte de vi är här för. Nej, men det är ändå fin. Ja. Ryggbred sak. Ja, sjukt ryggbred. Nu ska jag få simma vidare. Tack för att du hälsar på, lilla vän. Så. En snabb titt på scoreboarden vittnar om en trög start så här i början av dagen med endast Teamjiggar.nu och Sporting som landat fisk. Yes, det är ju här. Ja. Och så in på ifrån där och så även in där. Så. Kuperat heter duga. Ja, det är det verkligen. Så vi bara ligger här och glider och kör lite buster swim och sånt där. Ja. Vi kommer ju komma dit in sen. Ja. Ja! Håll spöet nere nu. Ja, ta det lugnt. Ja, det är inte jag. Jag gör ingenting. Jag står bara och vevar. Det är jättelite. Som den förra typ. Den var lite tjockare. En liten till. Ungefär samma storlek skulle jag säga. 75. Ja, men skit i det. Det är för fan. Den är mindre än din. Kom nu. Råkar den i och Stefan fiskar. Den är liten. Lyft ner upp.
Nu är det kaos, kalabalik. Nu är det full papper. Nu är det full papper. Det var ingen giant. Bara... Men det var en bra bite. Kolla det. Ja. Sa jag det. Du kunde rassla upp dem här. Rawbite, samma färg. Blodlåken. Verkar funka. 67. 67 Stefan. Bra jobbat. Full papper. Där! Fan vad gött! Jag fick på en liten, en snipe. Nej, det finns ingen snipe. Jo, det är en liten säger jag. Det är ingen snipe, det är en lax. Han kommer, han är jätteliten. Vad är det, abborre eller? Ja, det kanske inte ens är en gädda. Jag måste bara se mitt spår. Är du med eller? Ja då. Ja, det är snipe. Men vad i... Skitsamma. Men vart ska du? Vilken bra. Men ja, det var en fisk i alla fall. Först ser man en 120 centimeter som inte hugger. Och sen får man en sån här. Ja, det är en fisk på pappret i alla fall. Det var motoroil i McRubber. Var det den där lilla luringen högg han på. Med 25 gram på. Ganska fast. Snabbvevat. Det var inte 71 va? Ska vi säga 70 eller? 70 centimeter. vad gullig han var. Mm. Hoppi! Det där var som David och Goliat kan man säga. Ja. Där simmar David där. Ja. Goliat står där ute och surar. Ja. Det är väl bara på det igen. Ja, just nu är det endast 5 fiskar totalt som har kommit upp, så ni ligger helt okej till. Ja, på det ja, hade man bara haft lite självförtroende på dem så hade det ju varit en annan sak. Jävlar, det måste ju varit ett hugg ju. Satan vad det small till i grejerna. Nej, alltså, det är ju svårt när man knappt fått en fiskjävel på alla de här dagarna. Vad heter det? Och så när jag snokar lite så här så bara BOOM! Small det till. Men det kan ju mycket väl varit en sten också. Det är så jävla svårt. Man blir lite lurad. Men jag fastnar inte i någonting här nu. I och för sig så jävla hårt det var så hade de nu suttit där ändå av sig själv alltså. Så har ni bara rammat en sten. Men man fick lite så puls i alla fall. Här känns ju hett här ute. Det är ett växt. Här är växter som går liksom ut till rännan nästan. Mm. Fan om vi ska ankra här och ta några kast. Ja. Jag ankrar nu. Jag har en känsla av att den här är dåligt krokad, Björn. Kommer nu. Ja. Ja, liten rackare igen. Snipralle. Snipkungen, Jakob. Nej men fisk är en fisk. Fullt papper med cykelpumpar. Jag vet inte ens om den når upp till cykelpumpsmarkeringen. Alltså. Nej, det är inte säkert. Den når inte till cykelpumpen. Jag har 63. 63? Ja. Det går ju åt fel håll ju. Ja, 68, 64. 63. Får se om jag kommer under 60 då. Nu har 2 team fyllt pappret medan resten kämpar sig fram. Team Böjda Spön ligger inomskärs nu, vilket inte resulterat i någon framgång än. Hur ser planen ut och vad är deras nästa drag under förmiddagsfisket? Ja, alternativet är att vi går ut, letar efter ett betestim och så ligger vi och hamrar på det resten av dagen. Vi har det där då, men det är ju markerat. Grejen är att det vill ju helst ut på de här grejerna kanske. Fan, vi gör det. Gör det. Vi känner på det där ute så ser och det är magiskt att komma i kanten och så som vi såg förut med betesfisk på 8 meter. Ja, men vi åker ut och testar djupfiske där ute på de stora grynnorna. Men nästa är... Ser ut att komma ett regnväder här också. Men
Vi får se. Ja, jag rör mig upp lite här. Ja. Ah, fisk! Nej, det är inte sant. Fisk! Bättre. Ja, det är bättre tror jag. Det är helt sjukt alltså. Nej. Ja, det är inget. Nej, men det är coolt nu när den där jävla elfågeln är uppe och härjar. Det är våran bästa idag i alla fall. Ingen tank, men fantastiskt kul. De är pigga i dem, så de rullar sig som galningar. Ja, vad kan man säga? Det har varit vårt totalt dominerande bete idag och vårt totalt dominerande bete igår. Ganska otippat för oss. Men Nymark Hybrid, Håkan Fransson tackling uppe i skallen och sen kör vi med lite sänke i nosen här. Det här är ju Ponker Goyan, en superfin färg som Claes Vartonker har designet. Jag kastade ut den så bara liksom låg jag en sjunke. Så den studsar lite sådär i vatten när man drar fram den och så rasslar de. Det är väldigt mycket rasslekul i dem. De verkar vara riktigt bra. Vi har i alla fall fått många fisk här på de här dagar så den är bra. Nu tar vi en till. Hallå Lillehammarna Sportfiskeakademin. Idag har vi Erik här som årskurs 3-elev. Vi ska ut och låna en båt och köra lite fiske på helgen. Och som elev så har du möjlighet att låna båt, fiskeutrustning under helg och fritid. Är du intresserad av sportfiske och har drömmar om att få jobba inom sportfiskebranschen? Gå gärna in på forsaakademin.se. Läs om våra utbildningar, gymnasie och YH. Tror du de stiger 10 meter för att ta? Ja. Tror du det? Minst 10 meter. Jag tror inte jag, för det är lite grumligare här. Ja, de stiger 50 meter för att dra tror jag. Vi kan åka ut på 50 meter och köra. Fan, du ser lite ut som Zelda i den här mössan. Link i Zelda. Gör jag det också eller? Nej. Du ser ut som alltid som Gimli i Sagan om ringen. Ja. Han är lite kortare än mig tror jag. Det hade bättre om du hade haft en yxa i handen än ett spö. Ja. Då hade bilden varit komplett. Men jag har sledgehammer, är inte det yxa typ? Jo. Spöet heter ju sledgehammer. Ja. Slägghammare betyder det. Slägghammare är det. Slägga. Ja, jag har mycket tryck. Oh jävlar! Jättehugg. Jävlar vilket hugg! Fy fan, där ute. Fan också att du inte får fast någon fisk. Helvete! Det är jävligt irriterande alltså. Ja, på droppet högg det bara slet iväg skiten. Vi är ju båt här, men vi måste ju få till skiten. Ja, det är synd Jonas. Så sätta chansen snart. Du gör lite dovare färg på den där du. Some modifications. Jag pimpar draget lite. Det verkar... Bullteeth verkar ju vara... Den som de vill äta. Den har de ju tittat på. Och det är så jobbigt att bränna fisk. Hela tiden. Nu! Bättre. Den här måste vara bättre. Ankrar du eller? Nej. Vi skiter. Jag vet inte. Nej, han är inte så stor va? Det är en fisk i alla fall. Fan vad du vet. Jo, han är bättre. En chans. En chans. Härligt, en 80. Han gillar den där lilla rödstjärten. Ja, men det hände lite Jonas. Nu är det bara de stora som vi ska ha. Modifiera betet lite snabbt. Härligt. Jag tyckte det orangea var lite för mycket på den här i det här vädret som är nu. Så jag målar den med en jigpenna lite mer röd, lite mer dovt blir det. Vad händer? Snask. Kul.
87 blir den aldrig, va? Nej, det kan du inte få en till. 86. Nej. Det känns som att det börjar släppa lite för några av teamen. Sporting leder med sina 237 cm före Jiggar.nu på 195 cm. Team Upplev har 2 fiskar på pappret medan Giganten och Böjda Spön fortfarande letar sin första fisk. Ja, fan. Alltså bara stånkar det på här nu så det blir ett kalsongbyte när man kommer hem. Ja, det blir det. Det blir en tejsked tunt. På ren skånska? Ja, det tar jag mer än gärna. Jag kan byta kalsonger alla dagar i veckan för ett sånt djävulskt snaskarhugg från helvetet alltså. Han verkar vara lite, i alla fall lite sporadiskt med betesfisk. Säger inte jag på mig. I botten? Ja. Det är sån, man dansar lite tango här framme. Jag dansar tango här framme för det blåser så in i helvete. Alltså eller inte riktigt mycket ska jag säga, men det blåser nog en 9 sekundmeter. Det går ju en massa vita gäss här ut. Men ja, på vägen hit var det helt okej. På vägen hem är det mindre okej, tror jag. Jag är lite inspirerad av snoken alltså. Vad heter det? Han står ju och vevar med sitt spör ju. Men jag tycker det är lite gösset faktiskt att kasta ut. Låta sjunka lite. Så betet kommer ner liksom i vattenmassan och sen börjar man veva. Rätt så sakta. Och sen snokar man lite. Och ni kan inte ens ana vilka hugg det blir. Om man står så, sen helt plötsligt så rekommendation. Betet får en sån här, du vet, lunkar fram och sen helt plötsligt så. Vissa dagar hett, vissa dagar magiskt ohett. Men det har avgjort vissa dagar tycker jag i alla fall. Jag tycker det är fan nice. Så den hänger alltid med. Fiskedagen börjar rätt svajigt för en del av våra team, men när man hittar rätt även en sån här dag så är potentialen för grovfisk stor i det här vattnet. Det gäller att inte ge upp hoppet och metodiskt fortsätta att försöka knäcka koden. Känns som att det är en där, va? Eller är det bara jag som är... Det känns som att det ljusnar till här precis framför oss. Ja, det gör det faktiskt. Ljusnar på sig. Står ju alltid en gädda vid pinnen. De måste leta betesfisk. Smart, men risk. Ja. Den här är bättre. Den här är bättre. Den här är bättre. Det är inte alls det. Eller? Vad fan, den tog nästan lina ju. Det kan vara så att den följer med, men det är ingen 60 i alla fall. Den här är bättre. Nu stånkas den. Nu stånkas den. Nej, nu. Ja, det var ju inte en monster. Det är så svårt liksom. Det är svårt att få kontakt med grejerna ibland. Och sen har vi tur så kommer det upp i 80 i alla fall. Men jäklar vad stökigt det är. Vi ser ju liksom att man åker bara känns bra liksom. Vi åker dit. Så har vi fått en fisk som tillsammans med 2 bättre så kanske kan vara kvar på pappret. Bra Björn. Den här var efterlängtad. Vi behövde en 80-fisk. Nu behöver vi en 90-fisk. Och så tar vi en stor på slutet här. Fan vad skönt! Fan vad skönt! Äntligen! Första kontakten idag. Jag fick första, gjorde mothugg. Så bara, det var sten. Bam, säger det igen. Jag fick 2 chanser. Helt sjukt. Helt säker på att det var en sten jag träffade första gången. Som tur var det inte det. Gator. Fick ta loss allting. I färgen blodlake. Yes! Nu har vi gjort ett försök utomskärs i alla fall, men
det var lite för stökig sjö så att vi får hålla oss inomskärs idag. Bara så. Det går inte att ligga där ute och guppa och så tilltagande vind också. Det är farligt. Eller farligt. Det är inte trevligt i alla fall. Och det är både farligt och inte trevligt. Nej. Så vi kör vidare. Kör fram lite så vi driftar. Ja. Ja, vi satt lite olika där. Det har ju bara för att... Men vi är i zonen. Vad gör det? Åh, fisk efter. Nej. Jag höll betet så där, du vet, i ytan, och så såg jag bara och såg ner igen. En skugga. Och inga syner som jag ser. Nej, eller ser det syner. Bara en nyfiken jävla skit. En smula uppgiven stämning hos Böjda Spön, men i Sportings båt känner de lite vind i seglet och Stefan håller däremot för en gångs skull humöret uppe. Kanske finns där någonting att hämta i ett gott danskt självförtroende. Ska du ha en riktigt stor på film så ska du filma mig resten av dagen och skit i den där och han får bara sniper. Ska du ha tanken då är det bara att hålla kameran åt mitt håll hela tiden. Jag säger det bara nu, så vet du det. Så bestämmer du själv hur du vill göra. Ja, det är... Nej, liten. Det är liten. Liten. Är det hov i alla fall, eller? Nej. Ja, ta hovet för fan. Det är hov. Det är en uppgradering. Det kan vara vår största idag. Det är ju ingen björn, men det är vår största. Det är lätt vår största. Jag sa att du skulle filma åt mitt håll om du ska ha en. Gubben, han är het som satan. Nu får du fan ta den här själv. Nu vill jag ha en fisk. Boom! ...93. Boom! Igen var det McHybrid. Fan, den är het. McHybrid punkergojan. Jag har nyss tagit 2 på raken på den. Obegripligt. Det var inte ett bet som jag tror jag skulle bli min nya storfavorit men i den nya modellen. Jag tyckte så mycket om den gamla, men nu tycker jag väldigt mycket om den nya också. Så det är jättekul. Vi saknar fortfarande tanken, men vi går rätt håll. Vi ökar 10 meter för varje fisk nu. Nästa är det en 100-plussare. Och i eftermiddag kommer 125-aren. Beast mode. Ja, ni ungdomar som kanske har drömmar om att bli en fiskeguide. Jobba i fiskebutik. Ja, eller syssla med någonting som har med sportfiske att göra. Då tycker jag ni ska kolla upp Forshaga. Det är ett yrkesgymnasium där man får lära sig allt om sportfiske med olika inriktningar. Och jag tycker verkligen att det är någonting man ska gå om man är intresserad av sportfiske och tycker att det är ens liv. För vem vet, det kan öppnas en dörr för er efter avslutad utbildning och ni kan få ett jobb i sportfiskebranschen. Så kolla upp Forshaga akademin. Vi fiskar på det är massa betesfiskar ute på djupt vatten och sen fiskar vi upp mot en topp. Det blir som en brant vägg bara upp. Och hoppas vi att det ska stå en varg här ute i de här superdyningarna som går här. Ja, det är helt galet. Det här är ju inte... Sådana här väder åker inte vi ut och fiskar i normalt sett. Men vi har inget val i gäddfemman. Hur går det? Det går bra. Det är som en sån här gungbräda som man gungar på när man var liten. Vi har bra balans, vet du. Jag har alltid haft bra balans så det är lugnt. Det är jäkligt här ute. Mycket stora vågor. Bara helt besvärligt, men... Jävlar, jag hade hugg! Nej, jag sitter... Jo! Ja, fanen! Härligt, jag hade också ett hugg. Men... Hova för fan, det är en fisk. Eller, vänta. Ja, vi måste försöka ankra på något vis. Allt är kaos här nu. Hoven sitter fast. Så. Aj. Kör in han i hoven här bara.
Det är en fisk. Fan vad gött! Han är, nu släppte han. Fullt papper. Det är som två fulla sjöbjörnar. Jag hade ett hugg med. Fan. Fy fan vad coolt. Vilket kaos! Ja, det är kaos. Men det är våran tredje. Ja, 88. 88 ja. 88 centimeter. Ja. Ett fullt papper för Team Upplev kan det vara episodens sista fisk. Det är ju några minuter kvar för våra eminenta team att bättra sina chanser innan nästa veckas finalavsnitt. Den var på igen. Den var fin som fan. Vann den dig? Den som var nafsa. Va? Den var nafsa. Ja. Hittar den alltså inte den hög inte, den bara smällde till den. Det kanske var ett hugg jag hade då. Det är ju fan oss. Ja, jag hade precis en fisk som jag hade först när det bara pop, smällde till den. Och så, sen en gång till och då såg jag fisken ordentligt. Alltså en jättefin gädda. Alltså en metersfisk? Ja, den var stor alltså. Okej. Alltså jag säger inte, men alltså den var ju bra och bred över ryggen. Fan också! Va? Jag är stolpe ut på den alltså. Jag hade ju sånt. Jag trodde faktiskt det var en sten, men det kan mycket väl vara att det tog då alltså. Och var det ett petet? Ja, det var bara pop. Ja. Och sen en gång till, precis inne vid båten, och då såg jag fisk. Jag får sätta på min lilla specialare, det är ju inget snack om det alltså. Och dra något kast till och se om de kanske är lite sugna på en jurk istället. Fan, man tycker när de står här ute och bara för att äta så håller de på att fjantar sig. Den ska ju bara svälja allt där är ju. Det är ju fan också röstaren. Ja. Va? Ja, det är ju. Du skulle bara klippt det i betet. Ja, fan, alltså man tycker det är alltså att de är så petiga bara liksom. Jag tycker ändå när de står här ute, alltså, det är ju ätmaskiner. Risken är väl att de bara står här uppe och vilar och sen äter de på ett annat ställe. Så kan det ju vara. Känner jag att det är så monsterväder, det är så monsterkänsla att det kommer komma upp ett monster idag. Jag hoppas att det är den här båten. Ja. Den är bättre. Kom igen, kom igen. Kom igen, här. Där satt den! Du är helt sjuk. Där satt den! Du är helt sjuk. Där har vi meten. Ja. Yes! Fan vad vackra de är. Här, krogar. Där var det ingen snack alltså. Den vill jag ha eller? Jaha. Fan vad du var långsam på hoven. Jag skojar bara med dig. Ja. 105. 105. 105 centimeter. Pure love! Så viktigt. Magisk. Så härligt. Så jävla grymt. Ja, en riktigt stor knut i magen just nu. Ja. Känns inte bra alls det här. Fiske kan vara så här, men inte idag vill jag inte ha det så här. Nej. Vi får trösta oss med att vi får kasta långt i medvind, va? Ja, det är bra.
Annars får vi väl göra så i eftermiddag att vi åker vik. Grynna. 5 minuter där, 5 minuter där. Ja. Där är lite lä för det, i eftermiddag kommer vi dra på ännu mer här. Ja, här kommer det bli jobbigt alltså att ligga. Då börjar det gunga framme, lite roligt. Ja. Oh. Nej, det kommer ju rätt in. Det kommer ju inte kunna gå och ligga här. Inte för oss i eftermiddag. Nej. Det här är lite skillnad mot igår när det var helt bleke. Ja, kontraster. Och så satt det här är gäddväder. Fasen alltså. Ja. Är vi på helt fel ställe tror jag? Tydligen. Jag menar vi har varit på så många ställen. Något måste vara rätt ställe. Snart kommer jag göra ett mothugg bara för att få... Ja. I rätt våg så här. Ja, precis. Perfekt timing, knäböj. Ja, men du brukar ju göra sådana. Ja. Kort och rappt ska det vara. En del som sätter mothugg så spöar här bak när man är klar. Och då har du ju någon tiondel eller noll koll på fisken. Korta, snabba, rappa. Jaha, då blir det sista kastet innan lunchrapporten. Make it count! Last cast boom! Last cast boom! Det var sista kastet, ja. Ännu en episod för Sportfiskejanten utan en fisk. Men vi har ändå varit i kontakt med stor fisk. Så det, på ett sätt känns det ändå okej. Men problemet är att det blåser så in i bomben här ute. Men ja, jag tror faktiskt att det har varit en rätt seg dag idag. Men det är ju alltid ett lag som har prickat rätt. Men jag tror det kommer att vara vi och kanske till och med 2 lag till som har fiskat jävligt dåligt alltså. Ja. Och så 2 lag som kan ha ryckt ifrån. Det är ju om man hittar en rätt fläck liksom. Och det är ju alltid någon som brukar göra. Ja, jag tror faktiskt Upplev de har hittat lite halvrätt. Och Sporting tror jag faktiskt kan nästan ha gjort det. Ja. Ja du, vilken pers. Ja. Vilket blåshål. Nej, men det är som det är. Vad ska man säga? Vi har kämpat och sletit. Vi hade ju drägligt i början där med vinden. Ja. Men ja, sen blev det som de hade sagt att det gick upp. Men vinden har vänt lite. Ja. Nej, men vi ligger här, vi chansar lite till här ute och ser om det är möjligt. För vi får lite fisk och min monstergädda den läskar ju alltså. Ja, vi vill inte gå in och fiska grundare. Nej. My dear friend. Tell me. Ska vi kolla då? Ja. Okej. Lunchrapporten har till slut 3 team med fullt papper och 2 team utan fisk på pappret. Team Sporting leder med bara 1 centimeter före Jiggar.nu. Upplev håller 3:e platsen och Team Böjda Spön och Giganten börjar nästa episod med att leta sina första fiskar. Episodens resultat betyder alltså att Team Sporting håller för tillfället dagens 5-poängare. Jiggar.nu 4, Upplev 3 och Böjda Spön och Giganten 2 respektive 1-poängaren. De måste lägga i en rejäl växel om de ska ha en chans på de högre dagspoängen. Boom! Där ja! Fan, vi leder 2. Ja, vi leder med 1 centimeter. Sporting ligger nummer 1. De har en 105 i topp. Aj. Ja, Team Jiggar. Så är ju 2 ju. Ja, det är en 105 har de fått. Oj, på 254, men de har nu bara fått 3 gäddor då. Okej. Oj. Lag 3 har 244, det är vi. Jaha, 3. Ja. Lag 4 och lag 5. De 2 andra blanken. Tuffa bud alltså. Tuffa bud. Men 0 fisk är ju ingen kul för de 2 bottenlagen. Nej. Vi är 1 centimeter bakom. 1 centimeter bakom. Och vi har en bra fisk. Vi har en 105 upp. Ja. Det är jävligt jämnt. Det skiljer 1 centimeter mellan lag 1 och 2.
9 centimeter mellan oss och tvåan. En 90 fisk nu så går vi om. Ja. Ja, det gör vi. Ja, men det är kul att några har fått fiska. Vi får glädjas åt andra för att vi har fast inte lyckats med någonting här än. Nu kommer vi att Vass. nästa episod så blir det vassfiske. Ja. Så. Och vi har redan parkerat här så att vi har nära och bra. Nästa vecka är det finalavsnitt. Ska vi se om Sportfiskegiganten lyckas fånga en gädda. Vi kanske vänder på hela smeten. Vi har kunnat haft en 100 cm i båten om han bara varit lite hungrig. Så missa inte det. Hej då! Jag missar verkligen inte finalepisoden nästa vecka där slutstriden om de viktiga dags- och Big 3-poängen avgör vilket team som vinner Gäddfemman 2021. Prenumerera på kanalen och följ gärna Tackle Shop Productions på Instagram och Facebook. Vi ses i nästa vecka.